Hej och välkomna till den här videon. I den här videon så kommer vi chilla runt lite här på fjället, grilla, äta, tälta, sova och frysa. Jag säger inte mer än luta er tillbaka och enjoy! Wow! Tack för att ni har kollat på den här videon. Hoppas ni tyckte den var bra. Glöm inte att like och subscribe och allt sånt där, så ses vi i nästa video. Hej då.